Kör. De är iväg i det sjunde loppet. Snabb ut nummer ett, La Petite Belle. Får press på utsidan. Nummer två, Båtares Heba. Som tredje sitter nummer fyra, Sofia T. Vi har sedan en klunga som leds av vid andra spår nummer tre, Felicia. Fram i spåren också nummer sju, Bolt CC. Jag har i dennes ryggen nu galopperande nummer åtta, Reb. Galopp även för nummer fyra, Sofia T. Men där framme leder fortfarande nummer två, Båtares Heba. Har någon längd till godo till andra hästen som är nummer ett, La Petite Belle. Vi har sen en liten lucka till nummer fyra, Sofia T. Lockar galopperat lite grann. Men när vi kommer här och strax har varvet till mål. Så har vi ledningen nummer två, Båtares Heba. Har någon längd till godo till nummer ett, La Petite Belle. Som trea, nummer sex, nummer åtta, Reb. Vi har där sju, Bolt CC, nummer sex, Linson. Fram mellan hästar nummer tio, Sönds och Boy. Vi har i spåren nummer elva, Amordar. Vi har där också nummer 14, Håsparvöga. Där längre ner nummer 9, Fanat. Nummer 15, Harnstads Rulle. Fram i spåren också nu nummer 13, Lilla Syster. Men där framme leder fortfarande nummer 2, Båtares Heba. Har ett antal, ja, 20-30 meter ner till andra hästen som är nummer 1, La Petite Belle. Som tredje nummer 8, Reb. Vi har där nummer 6, Linson. Spåren nummer 11, Amordar. 7, Bolt CC. Fram i spåren nu nummer 12, Revanche. Och ett galopp för nummer 10, Sönds och Boy. Vi har där också gått Kånes 13, Lilla Syster. Men 500 meter kvar, det har ledaren nummer 2, Båtares Heba. Går nu in i slutsvängen. 30 meter ner till andra hästen som är nummer 1, La Petite Belle. Mycket snabb fram i spåren kommer nummer 11, Amordar här. Ta sig upp som trea, upp som andra. Nummer 11, Amordar, har i sin rygg längre ner nummer 6, Linson. Men in mot upploppet med 200 meter kvar. Båtares Heba och Anton Söderqvist har 50 meter ner till andra hästen som nu är nummer 11, Amordar. Spåren försöker nummer 6, Linson. Men kort före mål, närmare bestämt 20 meter, har vi segraren klar. Anton Söderqvist bakom nummer 2, Båtares Heba. Diskvalificerade nummer 5, LGs Bara Bella med Vilma Görkli. Nummer 13, Lilla Syster med Erika Rosén Eriksson. Your middle name, oh, I know you're no good, but
Då har vi resultatet i det sjunde loppet. Där segrar nummer 2, Båtares Heba och Anton Söderqvist. Hästen uppfödd av Johanna Nordenankar i Visby, på Visby. Äger det gör Desiree Söderqvist från Arnesvall. Tränare och kör gör Anton Söderqvist. Segertiden, nya rekordet 2.16,5. Två i mål blev nummer 11, Amor Dar. Trea nummer 6, Linsson. Ordningsföljden 2.11.6. Då hälsar vi Anton Söderqvist välkommen till Vinnarcirkeln för prisutdelning. Och som vanligt förrättas prisutdelningen av ingen mindre än Petra Örnfeldt. Då har vi segerdefilering nummer 2, Båtares Heba, Anton Söderqvist.